Han är inte kvar som Matte, håll tillbaka! Det var det vi var. Bra!
Roll the tarot. Nunca du boys! Nunca du boys! Herra, fortsätt! Vi vill hitta... Lugn! Erik, kom in lite! Stanna! Men nu, Erik! Bra, Roger! Gå tillbaka, nu är 2-2. 40 minuter kvar. Det kan nog annars inte slöta ändå. Lugna ner! Bra, Sagge! Håll i, lugn!
Kan du få
inte full lampan. Kom dit då. Ja, men. Elva där är ditt spel ordentligt. Landa med huvudet, med skorna på huvudet, va? Praxis, va? Nej, det är inte rätt. Jag tyckte det var fyra. Nej, det är inte axis. Är det Max? Nej, det är inte Max. Fyran tyckte jag, är det Jonte det eller? Vad är det? Nej, det är jag tror Jonte. Ja, där. Det är så bra det här. Olyckligt, det var inte ens kamp-situation. Ja, tränade han inte ihop med målvakten. Det var en egen spel. Det var målvakten som satte foten på honom. Vad gör han? Han tejpar huvudet. Han ska inte spela mer då? Han har sår. Huvudskada är väl det enda man ska vara riktigt försiktig med. Han kör ju det. Nu är det så bra att spela med. Ja, det är det.
Dale saludos. Hitta gubben igen på skott! Hallå! Vänta om det!
Va? Vänd om ner. Simon! Okej. Jag kommer att flytta. Kom boys. Så jag sa, jag bara, men vad är det ni ska? Hon bara, nej, jag ska ta bort 200, jag bara, 200. Jag körde ju spel på det. Hon bara, okej, men det var ju inte över 200. Jag sa det till min pappa, så han bara, absolut, jag får skicka, men vem ska de, alltså vem? Ja, vi skjutsade dem, och de, vad heter det? Och vi vet det, de körde ju spel. Du vet det. Jag var inte ens min och offerklagare.
Matte, du är höger! Matte, du är höger! Matte, du är höger!
Och så överför jag till mamma. Kom igen nu! Kör! Kim! Tarra! Hej! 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 Kanske lite bra bänkstöd. Bra anfall, bra grabbar. Vänster, lite vänster. Ja, vi jobbar, plus vi jobbar. Hej, vad är det? Sitta här! Simon, Janne! Kom igen! Kom igen! Kör! Det är ju fin! Akta! Jalle! Kom igen!
Sacro sacola de fare un film. Hej, boll! Boll. Det är nog någonting jag vet om de har förvalta bollarna. Jag tänker ta alla på båda håll. Båda bollen nu! Jag har bara tillräckligt för...